13.25 eller 12.19 i matet C. Bråket x, 36, har ett värde som ligger mellan en tredjedel. Hände där. Och en halv. Vilka tal kan x vara? Så det betyder att x är inte bara ett tal. Det är många tal. Om vi förlänger den här så det blir 36. Vad blir det då? 12? Ja, just det. Och den här blir 36. 18, va? Ja, 18. Så har vi 12 36 delar. Så har vi x 36 delar. Så har vi 18 36 delar. Så x kan vara 13, 14, 15, 16 och 17.